hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Watch Dog på min kanal. Och idag tänker jag att vi fortsätter väl med själva storyn då. Fast först och främst tänkte jag faktiskt att vi tar och åker iväg och köper lite kläder. Men först ska jag tydligen behöva... Tack. Så. Vad var vi? Jo. Först och främst tänkte jag att vi ska åka iväg och skaffa lite kläder. För vi har typ inga kläder liksom. Då är min fråga, vad fan skaffar vi kläder? Vad är det? Öppna förklaring. Butiker. Ja. Det ska vara en sån, ja, precis. Alltså, vad är det? Tyvärr. Och den gör mig... ingen aning. Vad är det? Det är... försvunnen person, okej. Okay. Klädesbutik. Där. Långt åt tjota hejti med, ja. Ja. Så. Närmaste klädesbutik, ja, det är nog fan den. Så då. Så. Varför känns som kameravinklen icke... Oh, den stämde nog. Ew. Den stämde visst. Det är bara jag som då kanske inte är redigt så där banat. Vad heter det? Spela detta nu. Vi har nämligen inte köpt. Jag har nämligen inte kört detta sen. Ja, sen jag då släppte extra avsnittet. När var det? Ja, det vet inte jag ens. Hur långt har. Och jäklar, det är rätt långt. Kolla vad det finns för. Ja. Okej. Okay. Jag är sämst på att köra detta spelet. Ja, jag vet. Nu gör vi så här. Tur att det typ går fort. Nej, ju. Åh, tack. Jag har inte alls typ solen i ögonen. Men. Det känns som. Oj. Jag är snart framme då i alla fall. Så är det säkert. Nej, det var faktiskt här. Vänta, musik. Jag vill handla lite kläder här, okej? Okay? Bandit. Jäklar. Sjukt. Mycket kläder kände jag. Ja, då ska vi se vad det finns. Åh, jäklar. Finns fasen hur mycket kläder som är. Men, är vi uppe? Ja, nu. Köp, tack. Den var ju rätt så fräsig. Och sen, tar vi... Nej! Ja. Ah. Nej. T-H-T. Ja. Vad... Kom igen. Och som vanligt. När jag då ska. Ta ner den jävla. Deras meny. Så då. Tappar vi oss. Ja, men. Ja, tur att ni inte prejas heller.
Och jag vet inte vad det är för fucking bil jag fick tag i heller. Bra. Nu hade vi behövt en bro. Bra. Men vits. Har jag tur eller? Eller har jag tur? Nu var det helt plötsligt jäkligt ljust, kände jag. Ja, då ska vi se. Det fanns väl något mer också att göra, typ. Eller var det här nere? Det var någonting om missing, bla bla. Va? Det var något. Vad är det? Ja, det är precis det. Då var det inte det. Eller var det här nere? Där? Nej. Där har vi... Men seriöst. Jag orkar inte med dem nämligen. De bara, nej, vi ska hacka dig just nu. Jag skiter om någon jäkel håller på att hacka mig. Jag bryr mig nämligen inte om det. För jag håller på med... vi håller ju fortfarande, som sagt, på med storyn. Eller... Den var det inte, då är det... Där va? Den är det inte. Vi tar då... oj. Amen. Och nu då? Men! Har jag satt denna waypointen eller? Nej! Så! Kan få åka dit eller? Oj. Aha. Ja men. Det är inte möjligt. Fuck. Och by the way. Jo, nu minns jag det sista vi gjorde i storyn sist. Det var liksom att ragea lite. Och. Det. Har jag faktiskt klarat av. Jag satt och körde den. När jag spelade in det. Så. Men hallå. Tack. Äntligen. Och nu har jag inte en fucking waypoint dit igen. Vänta. Det var dit. Ja. Så. Så jag satt liksom och körde och körde och rageade off-cam då. Med dagen efter då när jag spelade in något. Eller, jo, det kan det nog ha varit. Eftersom hade jag inte klarat det så hade inte vi liksom tagit oss vidare. Så jag bara, jag måste liksom då klara det. Så jag bara, då får jag väl sitta här till jag blir typ gråhårig då. Wow. Så. Vi tar väl då och i alla fall och... Vi ska då ta i alla fall och köra då detta. Men jag måste ha en ny bil, by the way. Detta går inte liksom. En Porsche. Det ser ut som en Porsche i alla fall. Vi tar Porsche. Varför känns som det inte är ett bra ställe att gå in på? Hallå, bilet? Nähä. Hur tar vi oss upp är min fråga? Jo.
Då ska vi se. Ja, men tack. Jag tänkte bara inte hoppa över dit, men sen ska vi då kan jag få, nej, det får man inte. På något vänster ska vi då ta oss upp där. Vänta, hopp upp. Där har vi en kamera. Men den leder helt galet ju. Så. Där hoppar. Det ska vara. Varför känns som vi ska upp? Den ska vara då. Vänta, här. Så. Någonting säger mig att. Vänta. Kan efter. Aha. Vänta, det kanske bara var. Vänta, i en. Som på. Vänta, vad. På just detta stället, eller? Så att det är 7 sammanlagt, eller? Dit. Ja, vi måste göra det med. Och den med. Men nu tar vi då till. Så gör vi. Snabb resa. Ända som. Så. Så. Let's go then. Då kör vi. Okej. Okej. Varför känns detta som. Let's dive in and see what we can find. Ja, men ja, tack. Så. Okej. Då får vi se. Ladda. Okej. Vänta. Vänta, där. They're armed to the teeth. It's like a fortress. I don't. Vänta, var är kameran upp på övervåningen? Oj, fel. Vänta där. Hacka. Och hacka. Vänta, vi går dit. Okej, jag utåker hiss alltså. Okej. Så. Vi får se då. Ja. Oh, wow. Långt vi då kör färdigt på just detta. Och i helsike har vi liksom hamnat. Där. Skitbra. Vi börjar där. Dysch. Bam. Och sen. Så. Så.
Jag tänkte väl att vi då som sagt ta och kör färdigt. Vänta. Jag kör färdigt detta uppdraget. Vad gör han? Han håller på med något. Där. Oj. Eller det var inget alls. Så. Ish. Nej, men... och nu... Vänta, den kan vi inte... Nej. Så... Nu ska vi då... Gör vi så... Bam. Då kommer vi dit. Skitbra. Och sen... Så. Vad i helsike är vi nu? Dina. Vänta. Nej. Om vi tar den. Kanske. Nej. Den. Och. Den. Want one? No, thanks. It's good old shit. Där har vi en kamera. Har vi dig? Hej, hej! Kan du bara typ vända så att vi kommer åt rätt håll, mannen? Va? Varför känns som det är någon... Kan vi ta en tyst minut för hans jävla frisyr? Okej, och nu då? Men... What the hell? Oh, crazy man! Anything else? Okay. Hej. Ja, vi hackar väl färdigt dessa hårddiskarna. Eller servrarna rättare sagt. Och sen avslutar vi för idag. Varför är de röda? Varför? Nej, det kan vara för att jag pratar i telefon i och för sig. En fucking höna. What the hell? Vad är det jag tittar på? Vi tar det. Ja, nu har vi bara två kvar efter denna. Ska vi se. Undra om det är hönan nu också. Nej. What?
Just the owner. James Pat Hagler. Okay. What the hell? Han känns lite creepy, denna mannen. Ja. Ja, denna. Ska vi se. Då får vi se här då. Okej. Kolla. Så, och sen denna. Ska vi se. Arrow. Warning. Okej. Inte en blekast vad det var. Där har vi något nytt eller? Look, I can explain. Shut up. No, look. I mean, it's... Shut up. You know, I'm not the guy... Shut the fuck up. I'm watching TV. Seriously, I can explain everything. I mean, you know, it's just browsing on the internet, and my friend sent me this funny little email, and I started replying. Take your shit and leave right now. Mm-hmm. Okej. Men nani, nu är det då faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort tumme upp klippet, kommentera, prenumerera, så ses vi imorgon i något helt annat på min kanal, så ni får alltså bara säga. Ja då.